Anna Boberg är en av de verkligt fascinerande personligheterna i svensk kulturliv kring år 1900. Hon var målare och konsthantverkare och hon var gift med arkitekten Ferdinand Boberg som ritade många av tidens allra mest kända byggnader i Sverige. Som till exempel varuhuset NK och Rosenbad i Stockholm. Och så förstås prins Eugens stora villa vid Valdemarsudde som idag är konstmuseet prins Eugens Valdemarsudde. Sommaren 1901 besökte Anna Boberg för första gången ögruppen Lofoten i nordvästra Norge. Fjällnaturen, norrskenet och midnattssolen förstås gjorde ett väldigt intryck på henne. Och hon återvände ett 30-tal gånger, sommar som vinter, till Lofoten. Och det här finns skildrat i ett stort antal målningar och skisser som ofta gjordes på papp. Där hon har målat fiskelägen, fjällen och förstås det spektakulära norrskenet. De här målningarna från Nord-Norge fick ganska negativt mottagande i Sverige, men däremot positiv kritik utomlands. Och man kan nog säga att hon blev mer populär som målare i Frankrike än i Sverige. Hon hade till exempel en utställning i Paris 1905 som blev väldigt väl mottagen.